Helena och Tor, ni vill stoppa all invandring. Berörs ni inte alls av vad Alexandra behöver berätta? Jag tycker när man hör henne så tänker jag på en hycklare. Jag är 4 barns far och jag har fått ett galler för mina fönster under de åren jag varit politiskt aktiv. Och det beror på sådana människor som henne. Hon har hetsat mot svenskar under många herrans år. Hon har talat om hur dåliga de är, det är kalla människor. Och det är ingen som tänker på det. Du säger att du har upplevt hot. Hon har upplevt hot. Sitter ni då i samma båt eller vadå? Nej, det är stor skillnad. Därför att jag har inte haft möjligheter i samma utsträckning som hon att vika ut med media överallt och säga vad jag tycker och tänka. Jag får vara här idag, jag kanske får säga lite. Hon har fått varit med i media, i tidningar, i tv under många år och fått slänga ut massor av negativa omdömen om svenskarna som folk. Att de är tråkiga, att de inte är något värda, att de har en tråkig kultur. Tabo, vad tycker du om det här? Du är journalist själv. Ah, wow, jag tycker det är jättepajigt. Mm. Tycker du att Alexandra är en hycklare? Nej, alltså jag kan ju förstå att man blir förbannad om man får påhopp. Och ibland har väl Alexandra uttalat sig svepande ordalag. Men det är väl överhuvudtaget det som görs om både invandrare och svenskar när man delar upp det på det här viset. Och det är ju ingen intäkt för att man ska tycka illa om alla invandrare eller illa om alla svenskar. Vad säger du då om de som gör det faktiskt? Ja, alltså. Era åsikter tycker jag inte alls om. Du vet ju inte vad jag tycker. Nej, vad jag anar utav dem. Ja, men det är en helt annan sak. Ja, men om man tittar på den här Pascarido exempelvis så kan man se under det hela... Det var Tabo som pratade. Du sa att man fick göra det i programmet. Ja, absolut. Men nu var det han som hade ordet här. Men dig personligen vet jag ingenting om. Nej, men du uttalar om mig och mina åsikter. Du vet ingenting om det. Nej, jag sa dina åsikter. Ja, men du vet ju ingenting om mina åsikter. Nej, jag sa vad jag anar. Du hör väl vad jag säger? Vad jag anar om dina åsikter? Jag känner ju inte dig som person. Du kanske är världens schysstaste människa i övrigt. Det vet inte jag. Nej, men om man har få åsikter då. Om man säger så här, under den tiden som jag har varit politiskt engagerad så har jag arbetat för att vi ska ha ett svenskt Sverige. Vilka är svenskar? För mig så, att vara svensk, det är att man har anammat den svenska kulturen. Det är att man har anammat det svenska språket. Det finns också en etnisk dimension i det. Det finns många saker som gör en till svensk. Det finns de som, ja, det är kort. Är Meral svensk? Ja, du är inte etnisk svensk, men du kanske är kulturellt svensk. Du kanske har tagit till dig det svenska språket. Det vet inte jag. Kan inte uttala mig om det. Så länge jag har ett pass som det står svensk medborgare och är född i det här landet, då är jag lika mycket svensk som det. Innebär det att jag kan bli afrikan då, eller? Ja, det kan du. Ja, det kan du. Saken är ju som så att svensk, det handlar inte om vad du har för medborgarskap. Svensk, det handlar om kulturell, historisk och etniskt ursprung. Vad kan du om din historia? Kan du din historia så bra som du säger? Om jag kan min historia. Ja, kan du verkligen det? Jag kan min historia. Rabbla upp din historia. Det är inte den jag är här för att prata om. Nej, för du kan inte den säkert, det är därför. Ja, men eftersom du säger att för att vara svensk så ska man kunna den svenska, eller man ska tillhöra den svenska historien. Vad är det i vår historia som är så svensk, menar du? Men det jag syftar på, alltså rent historiskt, etniskt och kulturellt, att du tillhör, du har svenska föräldrar, du har svenskt ursprung. Det är det som är ett svenskt, att du är svensk, inte ett svenskt medborgarskap, det är ett papper. Och det är det som är den stora skillnaden. Pappan är afrikan, hur är man då? Då är du av blandras. Men snälla människa, vad säger du? Ras. Vad är blandras? Jag vet att det finns blandras när man talar om hundar, djur, katter, kor. Jag har aldrig hört talas om man använder ordet blandras som en människa. Nej. Hon är lika mycket människa som du och som givetvis jag. Givetvis om det. Det är inte det jag säger. Det är inte det jag säger. Blandras, jag skulle vilja lägga in en sak. Nej, nu pratar Helena. Saken är den att jag påstår inte att andra raser inte är människor. Naturen har format det så att de olika raserna har säregenskaper som gör oss speciella. Men gud, och det är ett faktum. Men du påstår att den ariska rasen... Alltså det finns ju faktiskt... Du måste läsa på lite forskning. Det finns faktiskt bara en enda ras, nämligen rasen människa. Det är en art. Människan är en art. Människan är ingen ras. Men herregud, får jag komma in? Ja, vad säger du från? Alltså, jag kan säga så här, jag har hundratals kompisar, jag själv har bott här hela mitt liv i Sverige. Jag liksom pratar svenska, jag tänker på svenska, jag känner mig svensk. Och vissa av mina kompisar som är födda typ i Sverige har aldrig ens varit i Turkiet eller sina hemländer eller någonstans. Vad är de då? Alltså man är ju svensk, jag bor här, jag känner mig svensk. Jag älskar Sverige, jag representerar Sverige när jag åker utomlands. Det är klart jag är svensk, jag känner mig svensk. Men hur många generationer ska man ha levt i Sverige för att vara svensk då? För att det är ju faktiskt så att för ett antal årtusenden sen så fanns det inte en människa i det här landet. Alla har ju vandrat in här någonstans ifrån. Vad säger du om det?
Och nu är det vetenskapligt bevisat att alla människor på jorden har samma gener faktiskt. Jag skulle vilja lägga in en viktig sak här. Helena, är det fel? Nej, verkligen inte. Vi har alltså det afrikanska folket som kommer ner från Afrika. Sen har vi det ariska folket som kommer... cyklar. Det finns inget afrikanskt folk. I Afrika finns det massa olika folk. Ja, visst gör det det. Men om vi pratar, vi har den afrikanska rasen, vi har den ariska rasen. Det finns ingen afrikanska rasen. Vad är den afrikanska rasen för något? Den negroida rasen. Men berber, är inte de afrikaner? Mycket möjligt. Då ni försöker spela på någon sorts utanförskap. Ja, men det är synd om oss, vi har blivit hotade och det är synd om massa svenskar. Försöker ni spela på det och försöka skicka för sympati och på det? Men de ni vänder er emot, människor som bor här, unga människor, människor som kan vara födda här men som har föräldrar som kommer från andra länder. Det är ju de som verkligen är utanför. De får inga jobb, de kommer inte in på krogen, de blir diskriminerade dag ut och dag in. Jag måste lägga in en sak. Och att, många gånger tro inte att deras maktlöshet är bättre man fram för att ni ställer maktlösa grupper mot varandra. Att invandrarna är diskriminerade, att invandrarna utsätts för rasism. Och det är klart att det händer säkert. Men om man tittar på svenskarna så händer det dagligen. Frågorna. Vi sitter där och säger så här, invandrare säger så och säger så, eller hur? Du ska bara vara glad att det finns invandrare överhuvudtaget. Hur skulle du kunna äta dina jävla pizzor annars, va? Jag måste säga att det börjar nå en ganska låg nivå. Om inte det fanns invandrare heller, vad ska du sitta och gnälla på? Va? Emeral, mindre svensk än vad du är. Den frågan är redan besvarat. Ett svenskt medborgarskap är inte svensk på samma sätt som A. Vad ska man kunna göra för att bli svensk? Tänk så här överhuvudtaget. Här är jag inte svensk nog. Och jag till mitt land, är jag för svenskad nog? Vart ska jag ta vägen? Men låt mig fråga, nu vet jag inte. Men vart ska jag ta vägen? Kan du ta någon som är vart jag ska ta vägen? Nu får jag ställa dig en fråga. Var har du för etniskt ursprung? För etnisk, vad har du för etnisk ursprung? Jag är svensk. Ja, men jag är från Turkiet. Du är från Turkiet, okej. Men om jag är född i det här landet, om jag äter samma bröd som dig, dricker samma vatten som dig och vi pratar samma språk, då är jag likadan svensk som dig. Men du har ju fortfarande ett turkiskt ursprung, inte sant? Är du inte stolt över det? Inte det något att vara stolt över? Det handlar inte om det. Nej, men det är det jag säger. Jag är turk från början. Jag är från Turkiet. Eller hur? Jag är ändå lika mycket svensk som dig. Men hörni, det här kan vi hålla på att diskutera länge som helst. Och det har ni gjort också i 100 år. Diskutera vad som är svenskt, vad som inte är svenskt och allt möjligt. Intressant är ju då värdet av att vara svensk. Ja, jag skulle gärna vilja svara på den frågan. Jag tror att det är viktigt med mångfalden i världen. Jag tror att det är viktigt att man bevarar inte bara mångfalden bland människor utan i djur och växtlivet och allt det här. Och om man tittar på vad som händer idag så försöker man, man vill att alla ska sitta där framför MTV, dricka Coca-Cola, någon form av konsumtionssamhälle. Man vill liksom olikheterna försvinner. Jag har varit ute och rest mycket. Jag har varit i Asien, jag har varit i Afrika. Och vänta 5 sekunder. Jag måste ju svara på hans fråga först. Jag kan inte samtidigt svara på hennes fråga. Jag måste ta en i taget. Så att för mig handlar det faktiskt om bevarandet av mångfalden i världen. Därför vill jag ha etniskt homogena stater till en viss gräns naturligtvis. Men det är, jag vill ha länder där man behåller, när man behåller kulturerna, där man behåller språken. Och ingen ska blandas, menar du? Nej, vi väntar 5 sekunder. Men jag frågar, ingen ska blandas, menar du? Jag måste kunna svara på frågan. Vi förstår inte vad du menar. Du menar att ingen ska blandas. Jag anser att... Vänta 5 sekunder. Jag tycker att det är viktigt att bevara kulturerna, bevara de etniska grupperna. Jag tycker att det finns ett värde i det. Oavsett om det är turkar, om det är svenskar, om det är kineser eller vad det än är. Och handlar inte om rasism. Det är mitt program, det står hamna överallt här. Så nu är det jag som bestämmer och inte du. Du vill ha, alltså så här, du vill inte att raser ska blandas helt enkelt. Nej, det är klart att det kan hända, att sådana saker kan hända, men jag vill ha kvar det svenska. Nej, men Sanne, svara nu. Vill du att det ska blandas eller inte? Jag vill ha kvar det svenska, både kulturellt, etniskt. Du vill etniskt. Inte att det ska blandas? Ja, jag vill ha kvar det etniskt, ja, kulturellt. Ja eller nej? Hur svårt kan det vara? Jag har svara på frågan. Etniskt, kulturellt eller språkligt och hela den biten. Det är en helhet. Men varför är det så farligt att vi blandas upp då? Bara liksom... Därför då försvinner det svenska, både vår kultur, vår etnicitet och hela den biten.